Kör du Tim. Har du denna? Så det är det. Ja. Ta initiativ. Wow. Och Tim, höger. Klättra, dra ner honom och så klättra med dina fötter. Dra dem nära dig. Dra ner honom. Ta bort hans händer. Ta bort hans händer, dra ner huvudet på honom. Han ska vara nära dig. Kom igen Tim. Försök dra dig till honom. Dra honom till dig. Nej. In med fötterna. Andra foten. In med högerbenet. Bra Tim. Jobba in din vänster också. Så bra, ja. där, Bra. Tim. Upp med händerna. Inga händer på mattan. Inga händer på mattan. Sätt dig bak och händerna på höfterna. Sätt dig på röven och händerna på höfterna. Nice.